idag lagar jag lite frukost. Det här är en vanlig frukost jag lagar i Simplicity. Så. Alltså lite gröt på steel cut oats som jag tillagar. Jag väntar på att det kokar klart. Ja, då är det här klart. Ser fint ut. Det här blir en perfekt frukost. Gröt. Ja. Nu är det dags att servera. Så kan man hälla på lite mjölk, vanlig mjölk eller vegetarisk mjölk, men jag tycker att jag tar den här gröten precis som den är.